Magdalena Andersson att regeringen nu vill förbjuda partipolitiska lotterier. Vad är det som är så allvarligt med det? Ja, först och främst så har vi väldigt stora samhällsproblem i Sverige med skjutningar som sker var och varannan dag. Vi har kris i skolan, i sjukvården, klimatkrisen. Det går inte så bra med vår NATO-ansökan. Men att Sverige har en stark opposition, det är ju inte ett samhällsproblem utan en självklar del i en demokrati. Och att regeringen i det här läget väljer att lägga tid, kraft och pengar på att försöka tysta oppositionen, det är inte vad Sverige behöver. Du säger att man gör det här baserat på lögner om er. Kan du utveckla det? Ja, vi har ju tre ministrar som hävdar att det här ska göras därför att Socialdemokraternas lotterier gör att människor hamnar hos kronofogden. Det är ren lögn därför att enligt våra lotterier har man ju inte skickat vidare ärenden till kronofogden under de senaste 6 åren. Så att det är väldigt dåligt av regeringen om det är så att man ändrar i svensk lag med argument som är rena lögner. Men det skedde för 6 år sedan alltså? Ja, det är ju väl dokumenterat att det skedde. Och när vi blev varse det så ändrades ju också rutinerna. Ett argument emot är ju att det är ju partierna som tjänar pengar på de här lotterierna och det är samma partier då som ska se över att allt går rätt till här. Kan du förstå det argumentet? Men det är ju så att människor som håller på med politik gör ju andra saker också. Jag menar, vi har partier som äger fastigheter, vi har ministrar som äger aktier. Människor som är lokalpolitiskt aktiva har ju också andra arbeten. Så att jag menar, det är ju en självklar del i politiken. Sanningen är ju den att vi socialdemokrater har ju till skillnad från högern inte näringslivets finansiering. Så ska man ta den frågan seriöst så kan man ju undra hur lämpligt det är att näringslivet finansierar stora utbildningsinsatser för högerpolitiker eller driver kampanjer mot oss socialdemokrater. Vad menar du står på spel här nu om det här skulle gå igenom? Ja, men i grunden är det någonting som förstörs i svensk politik. Vi har historiskt alltid kunnat komma överens och vinnlagt oss om och komma överens om de politiska spelreglerna. Så att säga, formerna för samtalet för att sen kunna olika åsikter om vilka skatter och bidrag och mycket pengar som ska gå till skola och sjukvård och järnvägar eller militär. Att där kan vi ha konflikten, men däremot har vi varit överens om spelreglerna och också sett behovet av att det finns en stark opposition som en del av det politiska samtalet och det demokratiska samtalet. Och det är bakgrunden till att vi socialdemokrater ju stöttade Moderaterna efter deras omfattande valförlust 2002. För att de skulle kunna fortsätta vara en stark opposition. Ser du framför dig en möjlighet att sälja de här lotterierna och casha in på så sätt? Vi kommer naturligtvis följa hur den här utredningen arbetar, men det rimliga från regeringens sida det är ju att det får vara en del av den bredare utredningen och parlamentariska utredningen som man ska tillsätta där man lite bredare ser över partiernas finansiering.